därifrån, för det går inte om ni befinner er ute på vägarna här. Åter till studion. Jag som har suttit och hört på Radio Malmöhus och varit med och sänt de senaste dagarna, jag måste säga att detta är värre än jag kunde föreställa mig. Där står längs hela vägen så står det bilar igensnöade. I en del av dem finns det människor. Det är alltså livsfarligt att ge sig ut på vägarna just nu. Och det är meningslöst att tro att man bara kan ta sig in till stan härifrån. För det går inte om ni befinner er ute på vägarna här. Åter till studion. Jag som har suttit och hört på Radio Malmöhus och varit med och sänt de senaste dagarna. Jag måste säga att detta är värre än jag skulle föreställa mig. We'll be right back.
Detta är värre än jag kunde föreställa mig. Där står längs hela vägen, så står det bilar.